vill du för någonting? Är det någonting? Är det? Är du hungrig? Är det någonting? Vad vill du säga? Vad är det? Vill du prata? Vill du prata? Vad vill du? Lady, kom. Vad vill du? Vad vill du? Vad vill du? Vad vill du? Vad vill du säga? Vad vill du säga? Vad vill du? Lady, vad vill du för någonting? Vad vill du säga? Vill du prata lite? Vad är det? Vad är det då? Vad är det? Vad är det då? Vad vill du säga? Vad är det? Vad vill du? Vad är det? Vad är det? Vad vill du? Vad är det? Vad är det? Vad är det? Säg då vad du är. Vad vill du säga? Vad vill du? Vad vill du säga? Säg då.